I Svenska Medium kommer vi att träffa människor som har förlorat någon närstående under olika omständigheter. Deras högsta önskan är att få kontakt med dem igen, för att få de svar de kanske inte har fått, eller för att helt enkelt få veta hur de mår idag. Vi hoppas att det finns någonting mer än att bara slut efter döden. Dessa svar hoppas de få genom att möta någon av våra fyra medier som inte träffat eller vet någonting om de sökande. Han tycker det är för lugnt på andra sidan. Det är bra i alla fall. Åh, vad han önskar att han kunde omfamna dig nu mer. Vi kommer att få uppleva berörande historier där samtalen är i fokus. Åh, känns det okej? Okay? Är det okej? Okay? Han är nöjd med sitt utseende. Han vill ge en kram. Och han gör det.